Hej, jag heter Helga och jag kommer nu visa dig hur du brygger kaffe med en Mokka Masterbryggare. Du behöver följande. Malt kaffe av valfri sort. Det medföljande kaffemåttet. Kaffefilter storlek 4. Vatten. Och en kaffekopp att servera i. Och så en kaffekokare såklart. Sätt i filtret. Här passar som sagt storlek 4. Lägg malet kaffe i filtret. Ett mått är lika med 2 koppar. Sätt på locket och placera i bryggaren. Häll i vatten upp till önskad mängd koppar. Sätt på locket. För att sätta igång bryggningen, tryck på den vänstra knappen. Om du gör mycket kaffe, tryck i den högra knappen också. Den reglerar nämligen temperaturen på ett sätt som passar när man brygger en större mängd kaffe. Nu är det bara att vänta tills kaffet blir klart. Häll upp kaffet och njut.